Hej! Erik här. Vill du se hur lätt det är att ta fram en lösning på ett hydraulaggregat med fullständig dokumentation? Kolla här! Här konfigurerar jag ett ABSKG, det vill säga ett litet mindre hydraulaggregat. Jag börjar med att välja pumptyp samt storlek och sedan skriver in mitt önskade systemtryck. Därefter väljs givare för filter, oljetemp och nivå tillsammans med andra tillbehör såsom termostat, oljetråg, handpumpkylare. Efter detta så väljer jag om jag vill ha ett ventilblock på eller om jag nöjer mig med enbart tryckkontrollblocket. Och nu är konfigureringen faktiskt klar och jag får ut en lösning tillsammans med dokumentation såsom stycklista, 3D-modeller och ritningar.